Ja du Jesper, det mullrar i leden. Det har varit lite demonstrationer och skolan är verkligen på tapeten. Jag har alltså en gäst som heter Jesper Henriksson och du är rektor på var då? Kristinebergs här i Borås. Ja just det, och Kristineberg det är inte en skola idag utan det är hur många? Vi är utspridda på fyra olika geografiska platser och nu här i juni så får vi tillgång till skolan och då kommer vi att öppna den här nu i augusti med skolstart och då kommer det vara arbetsplats på Kristinebergsskolan och på Lilla Svedjeskolan för min del då. Ja, just det. Det blir en avsevärd förbättring utav din egen arbetsmiljö. Ja, det blir det. I och med att du åker runt nu antar jag på de här olika platserna då. Jo, men det är så är det. Min dag är inte den ena lik. Ja, just det. Och så skrev du och Daniel i Borås Tidning en liten debattartikel där. Ja, vi kände att det behövdes ge en motbild lite utifrån den bilden som skolan har fått i media på senaste tiden helt enkelt. Och det har varit väldigt mycket negativa skriverier och ett väldigt negativt fokus på skolan. Och skolan, både i Sverige men framförallt här i Borås, är så mycket mer. Alltså det händer så mycket fantastiskt bra saker på skolan och vi har så otroligt duktiga pedagoger där ute och härliga elever och när det hela tiden är fokus på det negativa så blir det inte det riktigt en representativ bild av hur det ser ut i skolan helt enkelt idag. Nej, och du är inte smartare än en femteklassare. Nej, det tror jag faktiskt inte att jag är. Har du sett programmet? Jag har sett det tidigare, några SVT tillfällen. har. Ja, det har jag sett, men inte nu sist. Nej, SVT har ju en serie där och nu var ju Jan Björklund, Skenepojken, som var i programmet i fredags eller lördags när det går. Och han åkte ju dit naturligtvis. Men han hade lite svårt för att förklara det här med att kunskapsinhämtandet är inte riktigt detsamma som när han gick i skolan idag. Så att det finns en viss skillnad. Och det vet jag, du har lite idéer kring också det här med att det är skillnad på den kunskapsinhämtningen som, ja, som jag hade när jag gick i skolan och du också kanske. Men hur lär man barnen idag? Alltså jag tror att man behöver tänka lite på ett annat sätt. Alltså, samhället i sig är ju så utformat att det är otroligt mycket information och kunskap. Den finns mycket mer tillgänglig nu än vad den har funnits tidigare. Jag kan tänka mig alltså en ganska bra bild av hur det ser ut att till exempel det här med mobiltelefon. Kommer du ihåg din första mobiltelefon som du Ja, skaffade? det var så här stor tegelsten och Ja, nästan större än den, liksom. och du fick en instruktionsbok Ja, antagligen. som du läste ganska mycket. Ja, det gjorde jag. För annars kunde man ju inte den här telefonen för man inte Nej. läste den ordentligt. Nej. Nu lever vi ju i en tid där det kommer nya mobiltelefoner stup i kvarten. Och de här instruktionsböckerna, de är tjockare än vad mobiltelefonen var i tidernas begynnelse. Och det är ju ingen som på allvar sätter sig ner och läser de här instruktionsböckerna på samma sätt. Men man behöver ju inte riktigt det heller, utan att man har ju tack vare att man har successivt byggt upp sin förmåga så kan man ju då liksom applicera sin kunskap och liksom på ett annat sätt än vad man kunde första gången. Och sen är det ju, behöver man ju ha, alltså visst, man behöver ha kunskap, man behöver också ha en förmåga och liksom kunna gå in i den här instruktionsboken och söka på just specifikt den nya grejen som man behöver ta till sig kunskap om. Men det är inte på samma sätt, alltså att man, alltså förmågan helt enkelt är viktigare idag än vad det är med själva kunskapen, kan jag tycka. Sen går ju de här hand i hand givetvis, och det är klart att det finns viss kunskap som, alltså läsa, skriva och alltså det behöver alltid finnas en viss kunskapsnivå, så det går inte bara att prata om att ja, men vi ska förstå och vi ska hantera. För att kunna komma dit än så måste man även ha kunskap. Ja. Men det är ju som du säger att man söker den på ett annat sätt och jag ser på mina barnbarn, de sitter med sin iPad och letar reda på rätt film på YouTube och sådär liksom. Det gör ju de när de är 3-4 år liksom. Det har vi sett på dina barn också, deras uppväxt. De har vuxit upp med hela den här teknikutvecklingen faktiskt då. Och barnen sätter man ju bara tekniken i händerna på och sen så utforskar ju de ju och lär sig det, så de blir inte skrämda av det på det sättet som Har ni mycket teknik i skolan, i grundskolan hos dig?
Ja, det har vi. Framförallt. Sen är det saker och ting som kan förbättras. Alltså, teknik i sig är ju inget självändamål. Alltså, jag är en otroligt stor förespråkare för att använda ny teknik i skolan. Men vi får ju inte heller glömma de gamla värdena som att läsa böcker, alltså måla. Alltså, de uttrycksformerna är ju otroligt viktiga också. Men, och sen när det gäller det vi är idag, det är ju att vi har kommit till ett läge där vi kanske... Där vi ersätter en del av gamla metoder med ny teknik. Men vi har inte riktigt än kommit till den nivån där vi kan utnyttja teknikens fulla potential. Som vi kommer att kunna framöver. Lärarna du har, de behöver ju också lite stöd och i den här förändringen. Hur jobbar man med lärarna och pedagogerna? Ja, men då tänker du på teknik eller tänker du på annat? Nej, jag tänker överhuvudtaget i synsättet. Ja. För att... ja, men vi har ju mycket kollegiala samtal och vi har mycket kollegial fortbildning också som är fokus på det. Och det är ju någonting också som forskningen visar sig att just det kollegiala är väldigt framgångsrikt. Man kan varva teori och praktik med varandra. Så att det är ju en modell som används på många sätt i skolans värld. Både inom fördjupa sig i matematiksatsning eller ifall vi ska ta till oss ett nytt digitalt verktyg till exempel. Mm. Ja, jag tror på det överhuvudtaget i arbetslivet att vi jobbar alldeles för lite med en gemensam förståelse och den är kollegiala delen liksom, va? Så att det gäller nog inte bara skolorna egentligen utan det gäller all verksamhet. Mm. Men sen har vi ju väldigt många skickliga personer inom Borås stad som vi kan ta hjälp av. Alltså vi har en utvecklingsenhet och vi har IKT-pedagoger och så att skolorna står ju väldigt sällan handfallna med utvecklingsbehoven själva i knät på något sätt. Finns Borås en stödfunktion. Ja, och Borås stad, det finns mycket kompetens inom Borås stad som vi kan utnyttja. Vi var inne lite grann på det här med att leda. Du leder då de här... Ja, som det är idag, 5 enheterna i princip då. Mm. Men nu blir det 2 då. Hur jobbar du själv i ledarskapet? För jag kan tänka mig att det finns några stycken som ropar på att han är aldrig här och så vidare. Hur kommunicerar du med pedagogerna och med din personal? Ja, så är det ju säkerligen. Sen är det, jag får försöka anpassa mig efter den situationen som råder på något sätt. Vi har ju en plattform som heter Pingpong som vi använder oss av. Och mina medarbetare kan alltid få svar på frågor och tillgänglighet till mig inom ett halvt dygn, ett dygn. Så, så att jag är väldigt tillgänglig på det sättet. Men rent fysiskt så är det ju en omöjlighet för mig att vara på plats på alla de här ställena samtidigt. Men det blir lite annorlunda till hösten. Så. Men... Då blir det gott att komma in i Kristineberg där och... Ja. Få din egen lya där liksom. Ja, eller komma ut mer, alltså mer, vara mer tillgänglig i verksamheten och komma närmare eleverna framförallt. Ja, lärarna och ja, vi har ju en relation så och det är klart att den kanske blir närmare till hösten. Men framförallt komma närmare eleverna, det tror jag är den stora förtjänsten. Okay. Men du har ingen mobil? Mobil? Ja. Ja, du har det. För att jag bara har ringt på det här, så det fanns inte med i Nicen där. Nej, men jag har en sån här Mix-telefon så att, jaha, jag, så att jag kan i och med att jag har dator som är uppkopplad mot stadsnätet och mot pingpong och sen har jag mobiltelefon så har jag har en väldigt mobil arbetssituation. Ja, precis. Ja. Vad tänkte jag säga att föräldrarna är ju en viktig grupp här också. De får ju också kommunicera med naturligtvis. Mm. Där har du en ständig kontakt och du har föräldragrupper. Eller hur organiserar du föräldrar med inflytandet hos dig? För det första så har vi ju... Jag tror att föräldrarna på både gott och ont upplever en närhet till rektor. Man tar gärna kontakt med rektor och vill ha svar på frågor. Och det så ska det vara på något sätt att rektor ska kunna vara tillgänglig. Men sen är det ju de här, ju mer vi kan göra våra organiserade former bättre, desto bättre blir det för alla tror jag. Vi har ju föräldraförening till exempel på Svedjeskolan som vi har ett samarbete med. Och nu har jag bara varit där ett år, men det känner jag, det kan man ju definitivt utveckla. Vi har en väldigt god kontakt med varandra nu, men det skulle kunna bli ännu mer djupgående. På något sätt. Det var väl också lite infekterat där ett tag. Skulle de inte lägga ner så är det ett tag och ändra på sig. Det har varit väldigt mycket prat om det. Det hotet ligger fortfarande kvar. Det är alltid så att man försöker att koncentrera...
Alltså jag ser ju möjligheterna betyder, alltså det blir större utmaningar med en liten enhet. Det blir det definitivt, så att alltså möjligheterna blir så otroligt mycket större ifall man har allting samlat på en plats. Ja. Men nu är det ju också som så att vi lever ju i en politiskt styrd organisation och nu är det ju ett beslut på detta och då har det inte funnits något tvivel hos mig att vi ska jobba för att göra Svedeskolan lika bra som Kristinebergsskolan utifrån Svedeskolans förutsättningar. Mm. Så. Ja, men det är viktigt att komma ihåg för att det är faktiskt politikerna som sätter våra arbetsvillkor i långa stycken där. Mm. Och sen media då, ja, de har ju tagit upp det här och det är väl stora rubriker idag. Jag har inte hunnit titta i BT idag, men de sköter väl sig någorlunda också, va? De tar upp båda parter, eller hur fungerar det? Jo, media, men media gör nog så gott de kan, men just nu så kan man väl säga att de försöker väl spegla det som är aktuellt och just nu så är det väl kanske en frustration över situationen på vissa ställen som är mest aktuellt och då är det väl deras ansvar att ta upp det. Så att jag vet inte om man kan klandra media så jättemycket, men jag tycker att ansvaret vilar ju ganska stort på personer som till exempel mig då, som ändå ser det positiva ute i skolan och lyfta fram det som en motbild. För att den bilden som framgår i media just nu, den är inte riktigt representativ för hur det ser ut i Borås stad. Det tycker jag inte. Nej. Det finns mycket gott som görs och det var väl också någon insändare igår som någon som tyckte att man svor i kyrkan om man sa att man trivdes i skolan också. Mm. Och det är ju lite synd om det är på det viset. Mm. Ja, men det finns väldigt många medarbetare här i Borås stad, övervägande majoriteten trivs ju att gå till jobbet och är stolta över att göra det. Sen är det ju en annan sak om vi pratar budget och förutsättningar och den biten. Det kan jag ju också säga att jag kan tycka att jag skulle inte tacka nej till andra budgetförutsättningar, men nu har vi det vi har också på något sätt och då får ju mitt fokus vara och mitt ansvar får vara gentemot eleverna och göra det bästa av den situationen. Så. Ja, det är spännande. Den här diskussionen är ju inte slut med detta utan det här kommer ju att fortsätta naturligtvis. Jag som sitter här heter Janne Persson och jag är kompetenssamordnare heter det, i Borås stad och Göran har dratt sig hit också. Han var hemma i Bollebygd och sov lite grann efter fullmäktige och har kommit upp på morgonen igen. Men han har skött detta fint. Nästa vecka kör vi ingen fredagssoffa. Då har vi lördagen där, då är det nationaldagen. Så att vi kommer tillbaka den 12 juni. Vad tycker du? Funkar det bra Jesper? Har du fått sagt någonting som du tyckte att... Blev det som du trodde? Ja, men det blev ungefär. Det. Jag har haft en väldigt trevlig utbyte med dig. Och nu vet du den här enkla utrustningen och en uppkoppling till Bamboozer. Det kan du fixa själv på Kristineberg så småningom. Mm. Kanske så kör du in dig till torsdagssoffan. Till din soffa då, ja. Vi säger tack och hej och ha en trevlig helg.